Och hur i hela friden är det så att man inleder en fäbodkonsert med en sång ur Birgittinerritualen som har sjungits av systrarna i Vadstena sedan urminnes tider? Jo, tänk att det finns ett starkt släktskap mellan den ålderdomliga kyrkomusiken och vallmusiken. Och jag tänker mig att det kanske är alla pilgrimer som har vandrat här uppe i norr. De har ju gått rakt igenom fäboland på många pilgrimsleder och hört klangen av lockrop, kuling och hornmusik. Och det har fått följa med också i den allra äldsta kyrkomusiken. Heliga Birgitta är ju en röd tråd genom hela den här vandringen. Inte minst för att den så småningom kommer fram i Vadstena. Och vi kommer att komma tillbaka till denna starka, färgstarka och spännande person, Heliga Birgitta, i slutet på konserten också. Men nu ska vi rakt ner i myllan på fäboden. Ni ska få höra några små vallvisor. De är ju så små, de här sångerna, så man måste se till att samla på sig många längs vägen så att man kan sätta ihop dem till små sviter. Och det har vi gjort här. Vi kommer att landa i en sång som ovanligt nog inte är efter en kvinna. Fäbodmusiken är ju i första hand traderad av kvinnorna eftersom det var kvinnorna som arbetade på fäbodarna. Men det har funnits några gyllene undantag ifrån den regeln och ett av de fina undantagen är dansar Edvard ifrån Malung, storsångaren. Och han sjöng och han ropade och han gjorde ost som var så bra så man kunde bjuda självaste prosten på den där osten. Och den här sången i Buom, det är en av dansar Edvards klassiker. Och den uttrycker glädjen över att få vara på fäboden där livet är en fest tillsammans med korna. Stjärna, du kom hit och
Anders Halpers som spelade in bara en vallåt utan till och med en polska på bockhorn. Alltså, det är så fantastiskt. Dels är det ju så ohyggligt vackert, men vi ska bara veta hur svårt det är dessutom. Så fint. Tack, Anders. Vi stannar vid temat om glädjen att få flytta upp till fäboden på våren. För det var verkligen en glädjens och frihetens dag, både för folk och fä, när man fick gå tillsammans nerifrån byn och upp i skogen och släppa djuren fritt på bete. Men det kunde vara så att benen var lite vintertrötta, både på folk och fä här också. Så därför finns det en hel liten sångtradition som utgörs av buföringsmarscher, sångmarscher. För man kunde ju inte bära med sig instrument, utan de här marscherna, de sjöng man medan man gick med djuren upp på fäboden. Och ni ska få höra en sång från mina hemtrakter uppe i Ångermanland. Rätt nu är det på tiden att vi får hä ut fä. Ska stämma lite. Jag har haft förmånen att vandra med nu, både i
igår och idag, från Granberget igår till Ljusbordarna och sen idag då hit till Ljusborda. Och vi passerade ju då nästan Skeberg, i alla fall så stod det Skinnaråsen 1. Och Skinnaråsen kommer ni att få höra om nu i nästa sång. För där i Skeberg där bodde Hilda Horn. Och det var en sångersöka som skrev många visor själv. Och hon berättar om sin kärlek till djuren, till korna och sin längtan. Och en sån sång ska ni nu få höra. Och den kommer att inledas med en locklåt som också är från mina hemtrakter då uppe i Höga Kusten. Nu för tiden är det ju inte så där att man kan gå till närmsta fäbod och få lära sig visorna på plats så ofta. Men som tur är finns det inspelningar som man kan sitta och värma sig med där hemma och lyssna på gamla tanter och farbröder som sjunger och berättar. Och så kan man lära sig nya melodier på det viset. Så är det med den här efter Kerstin. Jag vet inte mer om henne än att hon hette Kerstin och bodde i Ullånger i Ångermanland. Och hon hade två locklåtar som hon gjorde. Och de är så speciella, så en av dem ska ni få höra nu som en introduktion till morgonsolen. Kolikuja efter A Kerstin i Ullånger. Kulikuja, kulikuja, kulikuja.
morgonlåtar. Så jag tänkte spela något som heter Dagen gryr på särgflöjt. Sen tar vi en polska efter Fisell och sen avslutar vi med en vals efter av Herbert Ragsten från Mockfjord. Thank you.
Då ska vi spela en tacksägelse bön skriven på 300-talet. Om någon vill följa med texten så finns den i psalmboken, psalm nummer 500. Tack Fader för den dag du gav. Tack Fader för den dag du gav, för kvällen som nu sänkes ner, för bördorna du lyfter av när du förlåtelse oss ger, som floderna en sång till pilgrimsvandrarna som vandrar för oss alla. Jag är på väg att bryta genom bara bena bär om bara.
Bye.
en avslutande sång. Välkomna tillbaka. Och vad härligt. Jag tänkte bara så att du ställer dig i så att jag i förvirringen har slet med mig noten och lämnade den på pastorsexpeditionen. Det var ju lite dumt. Taskigt mot Mats. Men du får hitta på som den folkmusiker du är. Det kommer att gå jättebra ändå. Vi hade en väldigt fin stund här innan när vi kom på att vi kunde göra den här sången tillsammans. Och heliga Birgitta. Kärleken är så mycket värd. Att inte den minsta kärlekens tanke, ej mindre handling, skall vara förgäves. Så välkomna och sjunga med när ni vill här också. Och med den här sången så vill vi tacka jättemycket. Kärleken är
timmar. Så tyvärr har vi inget extra nummer på allihop denna gång. Men Sofia och jag, vi har ju sjungit ihop desto längre. Jag ska bara hämta stämplattan. Ja. Jo, och då kan jag nämna vad det är för bra. Det är en variant av Jag lyfter mina händer. Och den här kommer efter Anders Suter som var från Mora. Och här har vi ju tydliga vallkopplingar. Jag börjar sjunga en vers innan vi sen kommer att sjunga på dialekt. Ja, visst. Så att ni kommer inte få höra Jag lyfter mina händer som den ni är vana vid, varken melodi eller text. Och den texten, raden jag sjunger, den första versen, det är en variant ur den blomstret till nu kommer, kan man säga. Om att välsigna årets gröda. Och sen flyttar vi upp till Ångermanland igen. Och ni ska få träffa poeten Micke Sjödins goda norrländska gud. Han som ser till att vi inte halkar omkull och slår oss på blåisen om vintern. Och han som hör våra böner. Och han läser också över vårt knog. För arbetet, det är ju stoltheten. Och han tar hand om oss på alla sätt. Micke Sjödin, han kom från Junsele i nordvästra Ångermanland och blev hånad för sin breda och fula dialekt som barn. Sen fick han upprättelse och skrev så mycket fint på sin barndoms språk. Bland annat har han översatt psalmer som jag bara älskar att sjunga, allra helst tillsammans med Sofia. Och jag skulle vilja säga ett slutord. Kan vi hoppas att så mycket inspiration som vallmusiken har gett till annan musik, att också de andra aspekterna av fäbodbruket och fäbodkulturen, det otroligt varsamma sättet att bruka jorden som fäbod bidrar med, det hoppas jag ska sprida sig över världen så att vi tar hand om jorden på det viset. Mm.